I september 2008 fick jag ett mycket angeläget telefonsamtal. Det var en kvinna. Hon hade en svag slavisk brytning och hon talade allvarligt och stressat. Det enda orden hon fick ur sig var: staden Kungsbacka finns inte. Ryska och svenska staten undanhåller information. Sedan la hon på. Jag grävde djupare i det och skulle snart därefter avslöja en av modern tids största lögner. Denna filmen kommer att ta med dig på en resa bortom allt man tidigare tagit för givet. En djupdykning i en hemlig koalitions allra mest sekretessbelagda dokument. Det här, det är staden som inte finns. Innan vi går in närmare på bevisningen måste jag först berätta lite historia. I slutet av 1800-talet räknas Kungsbacka till en av Sveriges minsta städer. Antalet underskrider alltså 1000 invånare. Kolorna drabbar Kungsbacka hårt och uppstår främst på grund av en allt utbredande urbanisering. De flesta av de få som bodde i Kungsbacka flyttar in till den större staden Göteborg. Och många flyttar även senare med rädsla för att bo kvar på just liten ort. Den här skara människor du ser på bilden är de få Kungsbackabor som överlevde koleran. För att man skulle försöka komma till bukt med de här problemen så hade man ett möte i Kungsbacka kyrka. I dokumenten från mötet kan man läsa följande. För att få ett slut på spridandet av kolera i Kungsbacka kommun ombeds invånarna i centrala Kungsbacka med en omnejd på minst 20 hektar att förflytta sig antingen söderut till Varberg eller till Göteborg i norr. I protokollet från 1886 beslutades också att den enda som har tillåtits att stanna kvar i staden är stationsvaktare Johan Ekelund. Samtliga hans barn bar redan på smittan och när detta fotografiet togs, som för övrigt kom att bli det sista av familjen, var även han och hans fru Sofia Ekelund smittobärare av coronaviruset. Någon månad efter samtalet med kvinnan som jag nämnde i början fick jag ett paket på posten. Det innehöll 27 olika dokument som styrkte hennes ord. Jag lät översätta dokumenten från ryska till svenska och det var först då som vi började med dokumentärfilmen på allvar. Det äldsta dokumentet är daterat 1918, samma år som första världskriget tog slut. Jag spenderade timmar i Riksarkivet och hittade till slut en historisk sammanfattning av Kungsbacka. Den sträckte sig mellan åren 1890 till 1916. Följande gick att läsa om staden. Människorna som lämnade Kungsbacka flyttade aldrig tillbaka till staden. Det tog lång tid innan man etablerade kolerakyrkogårdarna i Kungsbacka skogar runt om i kommunen. Den största är belägen i Kungsbacka skogen någon kilometer från E6an. Det skulle dröja 14 år innan någon åter satte sina fötter på Kungsbackas gator. Då låg staden i ruiner och allt var i princip förfallet. Året var då 1910 och bara 4 år senare, den 28 juli 1914, bryter första världskriget ut. Även om inte Sverige var direkt inblandade blev det ändå oroligt även i norra Europa. Nybyggarna av Kungsbacka stad flyttade tillbaka till sina rötter, i de allra flesta fallen tillbaka till Göteborg. Återigen stod staden tom och när första världskriget tog slut 1918 insåg ryssarna sin svaghet på Östersjön. Man försökte få ett avtal med Finland, men de var inte intresserade att samarbeta med ryssarna. Därför vände man sig till Sverige. Här har vi en episod i svensk och rysk historia som är svår att bevisa. Det står lite kort nämnt i de ryska dokumenten jag fick av kvinnan. Exakt hur man gick tillväga är oklart, men Ryssland fick i alla fall tillåtelse att etablera en mindre militärbas på den svenska västkusten. Motprestationen från ryssarna blev förmodligen ett inofficiellt militärt beskydd av Sverige i en övrigt orolig tid i Europa. För att så få svenskar som möjligt skulle bli drabbade fick ryssarna tills vidare använda en liten övergiven stad för att dölja militära fordon och en mindre landtrupp. Denna staden kallade ryska soldater Paradiset i väst. Det korrekta ortsnamnet hade naturligtvis varit Kungsbacka. Jag har nu berättat om hur människorna lämnade Kungsbacka. Jag ska nu presentera en rad olika bevis som bekräftar min tes.
I Hallandsposten kunde man den 30 augusti 2008 läsa om en familj som försökt få bygglov i Kungsbacka. Både byggnadsnämnden, länsstyrelsen och länsrätten hade avslagit ansökan med hänvisning till ett närliggande naturreservat. Men något naturreservat fanns inte. Varför fick aldrig familjen sitt bygglov? Vem är det som så prompt inte vill att någon ska bygga hus i Kungsbacka? Samma fenomen ser vi när några ungdomar vill besöka staden. Då glömmer lokföraren mycket mystiskt att stanna på Kungsbacka station. Varför är det alltid omständigheter som gör att människor inte kan komma in i Kungsbacka? Är det inte bygglov så är det bländade tågförare. I Kungsbacka-posten finner jag också en bild från Kungsbacka marknad, eller i alla fall vad som påstås vara Kungsbacka marknad. Dock blir jag mycket konfundersam när jag studerar bilden närmare. Om man tittar på mannen till höger verkar solen falla snett bakifrån. Men kvinnan lite längre fram får skuggbildning av byxorna på sina ben. Där tycks skuggan falla från vänster. Och mannen i mitten verkar överhuvudtaget inte blivit utsatt för någon sol, för han är skugglös både till höger och från vänster. När jag vidare studerade vem som är Kungsbacka kommuns fullmäktiges ordförande hittade jag Larry Söder. Det visade sig dock att mannen var omöjlig att få tag på. Då kan man undra varför. Han finns inte. På hitta.se finns ingen med det namnet och när jag sökte efter honom på upplysning.se där alla svenskar, även de med dålig identitet, blev jag återigen resultatlös. Och en av de få bilderna på kommunens hemsida ser till en början trevlig och inbjudande ut. Men varför blåser flaggan på bilden till vänster medan vimpeln på lyktstolpen står rakt ut åt höger? Är det ett naturfenomen eller kan det vara så att bilden är från grunden manipulerad? Ett flygfoto från Google Earth är skrämmande lik den största svenska kartsajtens kartbild över exakt samma område. Google har sedan tidigare inte låtit sig censureras och den policyn verkar de inte tumma på denna gången heller. På bilden från Google syns bara några fält medan den svenska bilden visar en stad med gator, stadskärna och infrastruktur. När jag sökte på bilder från Kungsbacka råkade jag komma över nästa bild i bevisserien. Den är daterad 29 februari 2003. För personen som har manipulerat bilden är det maximal otur. 2003 var nämligen ett skottår så den 29 februari har alltså aldrig existerat. Men om den 29 februari 2003 hade existerat så skulle den utfallit på en lördag. Men vart syns då Martinssons fisk och Falbygdens ost som enligt uppgift ska ha sin vagnsförsäljning precis vid fontänen, i synnerhet på lördagar? Finns det överhuvudtaget några sådana handlare? Mitt sista bevis grundar sig återigen på ett av dokumenten som skickades till mig. Det är en dagordning från 5 december 1988. Vilka som deltog på mötet eller på vems uppdrag är omöjligt att tolka ur, men det bestämdes i alla fall att bilden av Kungsbacka tvunget skulle moderniseras. Någon tyckte att man skulle uppdatera befolkningssiffrorna, andra ville fejka en kommunal strejk. Det vinnande förslaget för en uppdatering av stadens image blev dock att man skulle sätta upp en symbol längs Europaväg 6. Detta så att folk som körde förbi Kungsbacka utan misstankar skulle associera staden som typisk västerländsk. Efter en votering mellan de ryska mötesdeltagarna vann slutligen vad ryssarna vid den tidpunkten tyckte var det mest västerländska som fanns. En Super Mario-gubbe på en gigantisk pelare med texten Nintendo.